Vi hör nu partisekreterare Sten Andersson. Första maj, smattrande mässingsmusik och röda fanor som vecklar ut sig i vårvinden. Alla välkomnar vi våren, men vi socialdemokrater gör det i dubbel mening. För oss betyder ju våren inte bara att en skön årstid är på väg. Första maj har också en djup social och politisk innebörd. Inte bara naturens frigörelse är på väg, utan också människans. I år kommer firandet av första maj att få särskild betydelse. Partiet satsar kraftigt på att göra första majfirandet till en mäktig manifestation för våra idéer och vår politik. Partiordföranden Tage Erlander har ordet. Årets första maj ingår i förberedelserna till den kraftmätning som blir avgörande för samhällsutvecklingen under lång tid framåt. De borgerliga nådde betydande framgångar vid valet i höstas. De räknar med att vinna valet 1968. Men vi har andra planer. De borgerliga gör ett misstag om de tror att vi blivit så förstämda av motgången i höstas att vi tappat stridslusten. Vi ämnar slåss för att ge åt arbetarrörelsen politiska möjligheter att driva en politik som är till nytta för de många människorna. Det är för att kunna arbeta vidare på förverkligandet av vår vision om ett frihetens, jämlikhetens och solidaritetens samhälle som vi kämpar för att behålla och förstärka regeringsmakten. Första maj är tillfälle för oss att på nytt manifestera våra idéer. I år handlar demonstrationen i hög grad om de ekonomiska frågorna. De förändrade internationella konkurrensförhållandena och den tekniska utvecklingen framtvingar en rationalisering av näringslivet. Denna strukturförvandling är nödvändig om vi vill på lång sikt trygga sysselsättningen. Men vi godtar inte att förändringarna går ut över den enskilda människans trygghet. Det är innehållet i vår stora kampanj under parollen arbete, trygghet, utveckling. Det blir vår huvudparoll denna första maj. Första maj är inte bara socialdemokratins angelägenhet. I lika hög grad är det fackföreningsrörelsens dag. Den djupa samhörighet som finns mellan partiet och den fackliga rörelsen gör det naturligt att vi firar denna arbetarrörelsens stora dag gemensamt. Jag ger ordet till LO:s ordförande Arne Geijer. Den fackliga rörelsen har deltagit i första majdemonstrationerna allt sedan vi började ordna sådana för mer än 75 år sedan. Sällan har detta deltagande varit mera meningsfullt än just i år. De frågor som vi ska demonstrera för berör ju i särskilt hög grad fackföreningsrörelsens medlemmar. Det är vi som först får känning av det förändrade läget på arbetsmarknaden. Det är våra medlemmar som drabbas hårdast av rationaliseringar och industrinedläggningar. Det är också en facklig angelägenhet att vårt näringsliv ska utvecklas så att vi kan göra oss gällande på världsmarknaden. Men detta får inte innebära att de enskilda löntagarnas trygghet äventyras. Samhället kan inte överlämna till det enskilda näringslivet att självt avgöra dessa viktiga frågor. Vi behöver ett aktivt och ökat samhällsengagemang. Därför välkomnar fackföreningsrörelsen tillkomsten av den statliga investeringsbanken och de andra åtgärder som regeringen genomfört eller planerat för att stimulera det ekonomiska livet
och öka samhällets inflytande över detta. Vi noterar med glädje att dessa frågor får en framträdande plats i årets första majfirande. Fackföreningsrörelsen sluter upp bakom kraven på en samhällsoffensiv under arbetarrörelsens ledning för arbete, trygghet och utveckling. Jag uppmanar fackföreningarna att aktivt ta del i förberedelserna för årets första majfirande och rekommenderar alla medlemmar att sluta upp i demonstrationerna. Första maj är inte bara den svenska arbetarrörelsens stora dag. Det är framförallt en internationell manifestation. Vi demonstrerar i år för solidaritet med de fattiga folken, för att kriget i Vietnam ska stoppas och att ökad svensk hjälp ska lämnas Vietnams folk. Dessa krav ger en särskild tyngd åt årets demonstration. Partistyrelsen har i år som tidigare beslutat ställa textsegel, skyltar, affischer och annat demonstrationsmaterial till partiorganisationernas förfogande. Nu är det er uppgift att se till att det blir väl utnyttjat. Börja förberedelserna i god tid. Se till att effektivt fackligt politiskt samarbete kommer till stånd. Låt oss göra årets demonstration till en mäktig manifestation för den samlade arbetarrörelsens idéer och obrutna kraft. Vi ses i leden under de röda fanorna första maj.